Välkomna till årets upplaga av LTHs julkalender. Vi är så himla peppade att det här äntligen drar igång. Jag heter Ina och jag läser nanoteknik. Jag heter Johanna och jag läser också nanoteknik. Och jag heter Ingrid och jag läser inte nanoteknik, jag läser teknisk fysik. Och det är vi som har producerat årets upplaga av LTHs julkalender där vi har 24 avsnitt fullspäckade med teknik och vetenskap. Allt är redo. Granen är tänd. Glöggen är uppvärmd. Kameran rullar. Men ljusstaken funkar inte. Va? Va? Mm-mm. Fast den funkade ju förra året. Helt paj alltså. Men har du testat om en lampa är trasig? Nej, det är inte en enda som lyser. Men det räcker att en är trasig, tror jag. För att ingen ska lysa. Hur fungerar det där? Alltså om en lampa är trasig, då kan inte strömmen ta sig runt. Det här händer om man har en seriekopplad ljusstake, vilket vi har. Häng med så ska jag förklara hur det fungerar. Så nu ska jag förklara hur en seriekopplad ljusstake fungerar, vad seriekoppling faktiskt är. Så att det vi har här i ljusstaken är ett sladd som går in till lampa 1. Och sen går en sladd från lampa 1 till lampa 2, från lampa 2 till 3 och så vidare. Hela vägen runt och sen går en sladd tillbaka ut. Så det är en krets där alla lampor är i samma krets. För att göra det tydligare så har jag själv kopplat en liten ljusstake kan vi kalla det. Så här har vi då en sladd som går till en lampa som går vidare till en annan lampa och så vidare. Så om vi kopplar det här nu till ett batteri så lyser båda lamporna. Om en av de här lamporna, precis som i vår ljusstake, skulle vara sönder, då motsvarar ju det att jag öppnar kretsen eftersom strömmen inte kan gå igenom lampan. Och då slocknar den andra lampan. Så det man kan göra istället om man vill undvika det här, det är att parallellkoppla. Så det ser ut så här istället. Så nu har vi då ström som går in till första lampan. Och så går den både tillbaka till batteriet men även till andra lampan som går tillbaka till batteriet sen. Så att om nu den här lampan skulle vara sönder, alltså att vi öppnar den, då lyser fortfarande den andra. På samma sätt som om jag öppnar här så lyser fortfarande den. Det är därför parallellkoppling då hade hjälpt oss att få alla lampor att lysa. Problemet är att man bygger liksom inte om sin ljusstake där hemma. Så att tänk på det om ljusstaken inte vill lysa alls. Att det kanske bara är en lampa som är trasig. Jag hoppas du har lärt dig mer om serie- och parallellkoppling. Och vi ses imorgon. Hej då!